Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radio. Stockholms bästa hits nonstop. Jakob har ju då apropå dålig stämning gjort någon sorts sammanställning. Ja, det är topp 3-lista. På vad då? Tillfällen då ÖS har skapat dålig stämning på riktigt. Jag tror vi var vänner. Eller för alla 15-åringar, IRL skapar en dålig stämning. LOL. Jag drar... Men slut nu. Poke. Syntax error, det är inte lika häftigt. Men jag drar dem då. En gång på Södra Teatern. Jag och... Faxa den du. Du, jag var på Södra Teatern, stand-up-galan. Står och pratar med en god vän och hans flickvän. Ösnudgen kommer fram och bara hej, och vi minglar i baren. Och han kramar om killen och säger kul att du kom. Och nej, jättegrattis till tillökningen. Så klappar han tjejen på magen och går. Det är bara, de tittar på mig och säger, vad menar han med det? Och jag bara, va? Nej, hon är inte gravid. Och då var det väldigt dålig stämning. Tur att du gick och lämnade över barnen till Jakob. Ja, jag kom tillbaka sen och skämdes. Jag bara, åh, förlåt och sådär. Och då ska hennes kille rädda upp situationen. Aha. Och bara typ, men det gör jag. Men hon dricker så mycket öl så att du kunde ju inte veta. Och du vet, och bara, jag bara, tack så mycket. Nej, hon har en ölmage. Nej, det var bara värre. Hon bara grävde. Ja, det var sådär. Nummer två, jag var på Norra Brunn och kollade när ÖS körde en gång. Då sitter en familj med massa barn på typ första bordet. Och det är rätt ovanligt med barn på stand-up. Och ÖS irriterar sig ofta över det och går på, hur tänkte ni att ta med er barnen? Och så går han på de här tre barnen. Sitter en dotter i 7-årsåldern. Så frågar han, vad heter du? Ängla, säger hon. Då svarar ÖS, jag trodde du var död. För det var precis när den här ängla i den här röda Saab-storyn. Det var ingen bra stämning. Det var en riktigt dålig stämning. Gud vad jobbigt. Men, men grejen är så med mitt huvud. Vet, jag bara kommer grejen. Det var det första som kom upp. Jag har en censur här. Så det bara, men, folk skrattar ju sen efteråt när jag bad om ursäkt som fan. Och bara, alltså det blir så där. Och jag säger och så bara, men var det så då att folk inte garvade? Ja. Alltså att det var knäpptyst. Det var helt tyst. Oh, jag tror man till och med hörde diskaren där inne i diskrummet. Nu är det dålig stämning. Jag tror att mesta gången handlar det väl mer om att så här, folk hinner tänka efter. Kan jag skratta åt det här? Nej, ingen annan jävel skrattar. Nej, jag skiter också i det, för det här är inte okej. Okay, liksom. Men grejen är så här, när man står på scen så bara, jag är så... Alltså, transparent på något sätt. Ja, för man är så mottaglig för alla reaktioner. Så bara, kom det. Men du, ska inte du vara död? Alltså det var verkligen inte för att vara elak. Nej, men det borde vara okej. Sista då. Några år efter 9/11 så uppträdde jag, ÖS och David Batra och Janne Westerlund i New York. Då har det precis kommit en regel i New York att man inte får säga the N-word i offentliga rummet. Det har kommit en regel om det. Det är förbjudet. Yes. ÖS får reda på det här. Jag har aldrig hört det ordet. Alltså han sa det inte bara några, det var som Sarah med Temjen. Han mantrade det så att arrangörerna stod och blinkade med lampor och skrev stop it! De höll på att bryta showen, och det var bara för att han visste att det här får inte jag säga. Nej, just det. Så, ja, det var ju en svart man som reste sig upp och sa så här: you will get fine, motherfucker! Du kommer få böter, din jävel, du ska böta för att jag bara, please sir, can you smile so I can see you? Det var ju... Han grävde sig ner. Jag orkar inte ens höra. Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radio. Stockholms bästa hits nonstop.